Startfunktionärerna gör tummen upp och då är vi i väg. Snabbast är väl Bengtsson där i så starka PV. En liten stund var det. Han var nog snabbast på lyset i alla fall. Ja, han gjorde en mini-Gunnarsson där kan man säga. Alla på krallen. Leo Ivarsson är med 36. Och det är bra. Det är mycket gångbart. Och naturligtvis då Jimmy Bengtsson, våras. Svart flagg också på Bengan Racing 208 Leo Ivarsson. Därför tilltaget där i startkurvan misstänker jag. Han var inte helt nöjd med Ivarsson. Ja, då ligger han runt 4-5 eller någonting tidsmässigt sett. Ska se vad han får för slut. Alltså så här långt är det ju Rasmus Olsson som är snabbast på tiden 2:20.